om man inte kanske skulle ta och klottra lite grann så här på en glasruta, skriva sitt namn och kanske M3. Ja, det kan man göra numera, för det gör ingenting, för roboten är här för att ta bort det. Här har vi nu Winbot, fönsterputsarroboten, som sköter fönsterputsningen helt automatiskt. Ja, kan jag jämföra det ungefär med robotdammsugaren som istället går uppe på fönstret. Och det fungerar ganska enkelt. Den suger sig fast precis som en dammsugare och sen har en larvfötter och sen så beger den sig då ut på en liten rutt. Winbot kostar ungefär 5 000 till 6 000 kronor och kommer till Sverige till sommaren.